Att vara katt är skönt. Ja. Att vara katt är väldigt skönt. Men inte lika skönt som att hoppa upp i soffan. Okej. Okej, det var tråkigt. Här kan jag ligga och vila mig. Nu måste vi gå ut och jaga. Ut och jaga. Ha det bra och vara nära. Att jag är bäst. Jag är bäst. Nej, just fan. Jag får inte komma ut för ute. Vad fan är det för jävla skit? Ja. Varför är det här? Hallå? Kan någon hjälpa mig ut? Hallå? Ja. Man får väl sitta här och titta ut. Okej, det här var tråkigt. Jävlar vad högt. Jävlar. Och ja. Godnatt. Okej. Nu ska vi ut och jaga möss. Ja. Vi ska upp och dit. Okej, vi ska upp. Ja. Det här var inte roligt. Jag går och lägger mig i fönstret här då.